Det regerande mästarna Rosengård är mitt uppe i den mest intensiva försäsongsträningen. Då passar nyförvärvet Ella Massar på att prata en sväng med Kvällsposten. 29-åringen berättar bland annat om hur hon lurade den amerikanska ligan för att möjliggöra en flytt till Europa och Sverige. Dessutom talar hon öppet om hur det är att spela i samma lag som sin hustru och de kränkningar paret tvingats utstå på grund av detta. Till Kvällsposten säger Ella att det inte spelar någon roll vem man tycker om och att om folk sen vill snacka skit så är det deras val.